Ja, vi är nu färdiga med projekt Haparandabanan och vi har hållit våran tidsplan och vi har hållit även våran budget. Och banan står nu redo för att möta framtidens behov av transporter. Det vi har gjort är ju att vi har rustat ungefär 12 mil. Vi har byggt ny järnväg drygt 4 mil. Vi har tagit och byggt 6 nya driftplatser. Vi har rustat ett antal bangårdar. Hela banan är elektrifierat. Vi har höjt bärigheten på banan. Och vi har installerat ett nytt signalsystem. I och med att det har varit ett stort projekt med väldigt mycket folk involverat. Vi har ju som mest varit cirka 55 personer som har jobbat samtidigt. Är ju att få att alla drar åt samma håll. Och det har jag fått lägga ner en hel del möda på, men jag tycker att slutresultatet har blivit jättebra där alla verkligen känner att de jobbar mot ett gemensamt mål, att de jobbar för varann. En milstolpe i projektet var ju när vi stod här i december och såg hur det första tåget körde in på den nya banan. Och sen dess så har vi haft väldigt få driftstörningar på banan, vilket indikerar att vi har en bana som mest troligt kommer ha väldigt låga drift- och underhållskostnader för en ganska lång tid framöver. Även om du idag inte har så mycket trafik på banan så visar ju alla framtidsprognoser på att det kommer att öka. Och behoven ökar på miljövänliga och smidiga transporter. Och där kan Haparandabanan fylla en viktig länk som är nu nyrustad och elektrifierad och har en bra kapacitet.